årets mysigaste tid är här och jag vill dela med mig av några smarta tips till julköket. Ett läskande drinktips är att göra en glöggsangria som är perfekt till alla bjudningar under julen. Blanda glögg, socker, apelsinjuice, tranbärsjuice med massor av is i en stor skål. Skiva och lägg i citrusfrukter och karambol. Det blir en god och fräsch drink till festen. En hemgjord glögg gör man enkelt genom att värma ett gott rött vin med socker och glöggkryddor. En rolig och levande juldekoration är att göra en girlang av pepparkakor. Hemma hos mig brukar jag göra cowboys med hål i, som jag sen trär upp på ett snyggt band. Ett alternativ till det traditionella pepparkakshuset är att göra granar av pepparkaksstjärnor i olika storlekar som jag limmer ihop med karamelliserat socker. Och så pudrar jag på ett snötäcke av florsocker. Och jag brukar ställa dem på köksbänken på ett tårtfat under en glaskupa. En smart dessert att göra när man har många gäster är en trifle. Jag gör min på mjuk pepparkaka. Först blandar jag vispat grädde med grekisk yoghurt och smaksätter med lite florsocker. Sen varvar jag det med pepparkakan och rårörda bär som jag har sötat upp med lite strösocker och vaniljpulver i en stor dessertskål. Det översta täcket av yoghurtmoussen garnerar jag med färska bär och fikon. Superenkelt och världens godaste dessert. Mer om min jul, de här recepten och inspiration hittar du på ellos.se.